idag till en ny blogg. Då ska vi öppna. Vi ska ha kort, fotbollkort. Jag vet inte nu. Ska se. Blanda. Ska kolla allt där på rätt håll. Ska blanda. Är det blå? Skadar vi kanske på fotboll. Kör vi. Ska blanda lite. Okej, nu. Redan. Grisman. Jag bara känner han. Han heter Grisman. Jag vet inte han heter. Men säg det till kommentaren. Om ni vet han heter. Okej. Okay. Ja. Han. Jag sett han på fotboll. Han heter Ali. Tror jag. Ali, ja. Känner han. Här är min. Shit, redan kommer bra upp. Cavani. Åh, shit, det kommer mer bättre. Det kommer Levin, han här. Jag tror jag vet. Modric. Han heter Modric. Jag vet inte. Men han heter Modric. Tysk. Jag vet inte han heter faktiskt. Jag vet inte, men säg till mig kommentar vad de heter. Okej, nu ska jag blanda. Det är två kort kvar. Och jag. Kolla, jag blandar, jag ser inte. Kolla upp och blanda. Shit, och jag svarar inte. Åh, han. Jag tror jag har mer packs. Jag går och frågar min mamma om jag har mer packs. Nej, mer. Nej. Okej, vänta där. Nu kommer jag. Min mamma sa jag hade mer pack. Det två var nu den sista. Nej, nu det två. Nu har jag det här. Är den. Sen blir det. Och sen har vi den sista packen. Här inte ens. Det två. Okej, använder vi den. Så nu är inget. Jag bor i Kristinehamn. Säg i kommentaren vad roligt ni ska göra. Var bor ni? Eller i Stockholm eller i Göteborg. Eller där. Min bror kollar på film. Vad heter han? Det är fel. Det var ingenting, det var bara en grej eller fel en grej. En kort bara, men jag såg inte den upp och ner. Blandade. Här har vi en. Nu går jag. Vi har han. Han spelar med
Jag vet. Belgien. Spelar man. Säg alla kort heter. Om jag visar nu. Okej? Okay? Jag block. Jag har en block. Jag heter Camilla. Och min efternamn är Hedley. Heter jag med efternamn. Jag heter Camilla, heter jag på min blogg. Och min efternamn. Följ med Instagram. Okej, okay, här. Okay. Jag tror det här var redan. Redan igen. Madrid. Nej. Det är namn. Jag vet vad det ser ut, men jag vet inte. Här har vi en. Glöm inte kommentar. Och skripa upp. Snälla. Mamma, jag gör en video till. Mamma, shoppa. Hon säger, ska vi köpa gå till affären och köpa mer? Nej, nej, nej. Det är två kvar. Jag måste blanda dem. Jag blundar. Vad är det? Jag ser inget. Vad är det så? Okej. Ooh! Han är bra. Han är bra. Sista korten. Den här är bättre än den andra. Coolt. Nu har vi den sista packen. För idag. Den sista packen kör vi. Och sen ska jag säga bara hej då sen. Det stod en Sverige. Den här packen jag hade sett för. Det stod en Sverige flagga på den. Okej. Jag ska blanda. Jag är lika nu. Jag är himla trött. Och det var Oskar ikväll hos mig. Skoj med mig redan. Den här människan. Cristiano Real. Cristiano. Shit, redan. Därför jag, kanske den var längre bak och jag blandar den upp till mig. Shit. Jag börjar göra det här. Fixa så. Så. Och han är bra, Christian. Frankrikes spelare kommer nu se. Ja, han säger till mig. Okej, hit är en svensk.
Det målar sen. Granqvist. Jag sa den här svenska spelaren, svenska på den där packen. Då kom det upp bara Marcus Berg. Nice. Marcus Berg senare. Den sista. Det var allt för idag. Men jag är hemma och har lite kul till dem. Men vi ses imorgon på en ny video. Hej då!